Hej allihopa! Jag heter Navid Malik och jag är Guds tjänare. Idag jag har ett ämne som är: var är mitt hopp? Var ligger mitt hopp? Jag föddes i ett land var 97% människor är inte efterföljare av Jesus Kristus. Andra 3% är inte alla efterföljare av Jesus Kristus. De är kristen, hindu och sikh också. De alla är i minoritet. Men majoritet är inte kristen. De är efterföljare av en religion. Jag var en religiös person, men vet inte att om jag då idag, var jag ska komma att vara. Det var inte hopp för framtid. Jag tänkte mycket om det. En dag jag träffade en god tjänare. Han var konverterad i kristendom. Han frågade mig: hej, var du ska komma att vara om du dör idag? Om det är sista dag i ditt liv, var du kommer att vara? Och det var jättesvårt fråga för mig. Om någon frågar dig att var du ska komma att vara om du dör idag, var du ska gå? I himlen eller i helvetet? Det är jätteviktiga frågor för vårt liv, eftersom vi är för jättekort tid i den här världen. Så det Guds tjänare frågade mig var du ska gå om du dör idag. Jag sa, jag vet inte var jag ska gå. Någon vet. Sen han skrattade lite. Och sen sa mig: jag har svarat av den här frågan. Vet du vad är det svar? Jo, jag måste veta vad är det svar. Han sa att i Johannes evangeliet kapitel 14 och vers 6 står: Jesus sade till honom: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Det person Guds tjänare sa till mig: Gud är enda Gud och det är enda väg det leder till honom. Han sa 34 år förut, jag var i samma situationen. Jag vet inte att var jag kommer att vara om jag dör idag. Sen någon sa till mig att här är Herre Jesus Kristus. Han säger att jag är bara vägen. Så det betyder det är inte vägar det leder oss till himlen. Det är bara enda väg, och det väg är Jesus Kristus. Det är inte dörrar öppnar till himlen. Det är bara ett dörr, och det dörr är Jesus Kristus. Bara Jesus Kristus. Bara Jesus Kristus.
Sen han sa till mig, om du tar emot Jesus Kristus, det är tid för det. Rätt nu du kan ta emot Jesus Kristus. Han också så, jag inte säger till dig, du måste göra det. Nej, beror på din beslut. Om du tar emot Jesus Kristus, sen du ska vara förlåten och du ska ha evigt liv. Och genom Jesus Kristus, om du då idag, du kan vara i presens av Gud, Fadern. Så jag frågade honom att hur jag kan göra det. Kanske du också tänker om att jag är också hopplösa. Så hur jag kan ha en hopp för framtid. Lyssna på vad han sa till mig. Han sa att du måste bekänna dina synder. Att Herre, jag är synder. Och jag behöver förlåtelse. Sen du måste omvända fram din synd. Och nummer 3. Ta emot Jesus Kristus. Att han betalt är för dina synder på korset. Han dog för dig. Ta emot honom. Och öppna dina hjärta. Och be till honom, Jesus. Helige Ande, kom och bo i mitt hjärta. Installera Jesus Kristus i din hjärta. Sen jag sa till honom, jag har beslutat att jag ska följa Jesus Kristus och inte ska komma tillbaka. Så det var många år förut. Jag vet datum. Jag vet år att när jag tog emot Jesus Kristus som min Herre och Frälsare. Det är tid för dig också att ta emot Jesus Kristus och du ska ha en hopp för framtid. Bekänna dina synder. Omvänd från dina synder. Ta emot Jesus Kristus. Att han dog för mina synder på korset. Och sen ber till honom, helige Ande, kom och bo i mitt hjärta. Nu, om idag du frågar mig var du ska gå om du dör idag. Wow! Men nu, min svar är olika. Inte samma jag hade förut. Nu jag ska säga till dig, nej, jag ska inte dö. Jag ska sova i Jesus Kristus. Det Jesus Kristus säger och står i många gånger i Nya Testamentet. Jag har garanti att jag är förlåten. Och jag har garanti att om jag lämnar den här världen idag, himlen är öppen för mig. Jag ska gå att bli med honom. Sen den tiden jag har en budskap i mitt hjärta att Jesus kan vara din frälsare också. Ta emot honom. Min broder och syster, jag ska be för dig. Gud, jag är tacksam
för vad du har gjort i mitt liv. Jag är tacksam för din kärlek och för din nåd. Nu jag ber för min broder och syster och dotter och sonen som bekänner och omvänder från dina synder. Och tag emot dig rätt nu, ber jag att välsigna dem. Helige Ande, kom och bo i deras hjärta. Att de kunde ha en garanti att jag ska sova i Jesus Kristus. Tack Fader för din kärlek. Tack för din nåd. Och tack för den budskap vi har. I Jesus Kristus namn vi ber. Amen and amen. Gud välsigna dig alla. Om du har några frågor, du kan skriva. Mitt e-mail och hemsida är under min skärm. Tack så mycket. Gud välsigna dig alla. www.newlifeinstitute.org